Hej på er! Jaha, idag blir det CHL. Brynäs gick ju vidare till kvartsfinal igår. Så jag tänkte prata lite om den matchen och sen lite spaningar som jag har gjort med just upplägget CHL. Men jag måste först börja med en sak. Och Sungen och jag gjorde ju gubbhörnet här i veckan. Och vi gjorde ett litet nytt koncept. Och i slutet där ställer Sungen lite frågor till mig. Lite om jag har någon så här Brynäs-tics, gamla minnen och så här. Det kändes väldigt bra att spela in det och jag tyckte det var väldigt roligt. Så har ni missat det får ni jättegärna kolla på det. Jag lägger det här i slutet av det här avsnittet. Men CHL då, igår. Ja, jag satt och tittade på matchen och måttligt intresserad. Mara och jag var ju tittade på första matchen i Gävle. 2200 personer, kändes ganska avslaget. Så man var lite så här igår, ja, men tittar i alla fall. Och idag har jag faktiskt en helt annan känsla. Det kan ha att göra med att Brynäs vann också. Jäkla mycket mål och ja, det släppte ju för Kopacka och allt där. Men några positiva grejer om jag ser. Jag har sett om man tittar på alla forum och så är det väldigt mycket. Vi lägger ner det här CHL och hur är det onödigt. Och jag kan hålla med i vissa fall där och har också haft en känsla. Men just igår så gjorde jag den här spaningen på att man spelar då 6 perioder och räknar ihop det här. Det är lite som fotboll, men jag tyckte det var rätt spännande. Och det var ju faktiskt så att Brynäs låg under med 1-3 då i matchen. Och sen låg man ju under med 2-5 då totalt. Och det kändes ju helt ointagligt. Men ja, nu lyckas man vrida runt det där så det vart 5-5 i slutet där. Och sen så avgör man i sadden. Ja, jäkligt coolt. Men som sagt, det kan ju vara att Brynäs vann också. Därför har den här känslan. Men jag vet inte just upplägget. Vi spelar ju bästa 7 här i slutspelet. Men det här upplägget känns ganska häftigt. Ja, det kanske man inte ska köra i SHL. Men jag tyckte det var lite coolt. Vad tycker ni? Kommentera här nere. Håller ni med mig? Är det inte lite spännande när man gör så? När man lägger ihop matcherna. Men om vi hoppar då till matchen sen. Ja, det var ju 1-0 där och det kändes ganska stabilt. Sen våran målvakt Delja som vi har pratat om mycket. Vi pratade om honom i gubbhörnen den här veckan också. Och ja, han har ju inte flytet och det studsade ju fel där igår igen. Och så blev det 3-1 helt plötsligt. Ja, det kändes ju ganska kört. Men sen lyckades Silverberg pilla in den där 2-3 där och då tändes hoppet lite. Och sen så gör Kopacka 2 och sen så Larsson bombar in där som Lindblom får sätta kvitteringen och sen så avgör Larsson i sadden. Så ja, det var ju kul, det var spännande. Men en sak som jag reflekterar över också, det är så här att det har ju bara varit så här, det kan bli skador, det kan bli jobbigt, man tröttar ut spelarna och det här. Men det finns ju faktiskt en positiv effekt som vart igår och det är det här med Kopacka. Han har haft jättesvårt i SHL och nu gör han alltså 2 mål här. Och jag tror att det här kan vara vändningen för honom. Så i det fallet så kan man ju faktiskt tycka att där kan det vara en positiv effekt med det här med CHL. Ja, jag fick lite andra värderingar om det här med CHL igår. Och sen nu börjar det dra ihop sig. Det är 8 lag kvar och det är 3 svenska lag. Och vi får väl nu, skulle få ett finskt lag eller Zürich. Zürich har vi mött på tidigare. Så jag tycker att det är lite spännande att se faktiskt vart det här landar in nu. Om det... Ja, kan vi göra en dubbel? Nej, det är långt dit. Nej, men jag fick i alla fall en positiv känsla igår. Och jag vet inte. Håller ni med mig? Svamlar jag bara? Är CHL skit eller är det bra? Sen då? Ja, vi rullar vidare nu. Det är Timrå i veckan hemma igen. Många matcher blir det. Timrå och Rögle hemma. Sen lite på kanalen för er som är intresserade. Vi har fått mycket så här önskemål och grejer. Så vi har några grejer på gång. Bland annat blir det julbak med Therese Drömhus Granqvist. Sen försöker jag övertala Nelly att vi ska köra uppesittarkväll live. Med massa fina priser. Vi gjorde det där förra året väldigt populärt. Det var högre vinstprocentchans i det än vad det var på Bingolotto. Så det hoppas jag vi kan hålla. Men det vore kul att köra det live. Vi får se om vi kommer dit. Sen kan det bli en bomb nästa vecka. En riktig bomb. Det är några grejer som ska slå in här nu närmsta dagarna. Men vi får se. Så jag kan inte tala om den. Men det kan bli så att det blir en bomb.
Vad har vi mer? Ja, det är massa matcher. Brynäs har ju massa matcher nu fram till jul och jag hoppas ju att Brynäs är ett av de lag som kan ta sig ur det här bottenträsket här med 23-22 poäng och 20 poäng. Ett par tre segrar så är man ur det där, det vore ju jätteskönt. Ja, jag var bara tvungen att prata om mig lite om CHL. Som vanligt, tryck en sån ni tycker är bra. Man får trycka sån om man tycker det är dåligt. Men kommentera gärna det här med CHL, upplägget. Är det bra eller dåligt? Liksom, det var spännande igår. Stort tack för alla som tittar. Så ses vi snart igen. Hej då!